för att det frispark. Tappar Elfsborg boll till Santos. Santos på väg framåt mot Hemmelainen som drar i stolpen. Varför för alla parter i Djurgården att se på det här. Här är det Jörgensen som skickar bort bollen till Santos som ger så småningom Hemmelainen det här. Gör han bra Hemmelainen. Alltså det är inte lätt det där. Vad kan betyda verkligen. Ja. Raja Laxå står hörnan. Toivio nickar och det ska vara sin mål! För han gör för få mål. Nu gör han sitt femte mål i Djurgårdskarriären. Kasper Hemmelainen 2-2. Utåt skruvad hörna, då har man inga spelare på stolpen och egentligen har man en möjlighet att trycka ut sina försvarare så att när den här nicken kommer in tillbaka så skulle Hemmelainen varit offside. Nu är han inte det och från det avståndet med pannan missar inte Kasper Hemmelainen. Oj, så skönt för Magnus Persson och Kasper Hemmelainen att få göra mål. Det är nog så man ska använda Santos i Djurgården, tror jag, som en uppspelspunkt och självklart så gör inget om man gör mål också. Keen vinner bollen till Broberg. Djurgården samlar kraft inför den sista spelminuten. Djurgården försöker få bollen in i mål. Det kommer också mål och det är ett skev! Tredje målet i... Ja, bra gjort. Modigt av Kasper. Kastas in där med huvud före. Det är så. Fotboll gör ont. Det gäller att våga få vinna också. Inlägget från Keen går mot Hemmelainen. 4-3 är ställningen på Strandvallen och Djurgården är så nära poäng, men då måste man nu flytta fram ytterligare och chansa ännu mer.